Jag sitter och klipper Sparskolan 3 om bolagsvärdering tillsammans med min brorsa. Men jag vill ju inte missa att göra dagens tre snabba. Så jag tar en tittarfråga från Patrik som är 33 år gammal. Han har ett eget långt sparande som han har byggt upp föredömligt tidigt och mycket. Han har även en fast och säker anställning och så äger han sitt boende. Nu undrar Patrik, ska jag behålla AMF blandfond med en avgift på 0,57% och lite olika tillgångar? Eller ska jag gå över till två aktiefonder, en svensk och en global? Ja, tre snabba om det. Jag tänker så här. För det första så tycker jag man ska titta på hela sin tillgångsportfölj när man talar ett så långsiktigt sparande som pensionen som Patrik är intresserad av. Där kan man se att Patrik som många andra har en fastighet. Han har en säker anställning som kommer ge ett löpande kassaflöde under många, många år framöver. Och dessutom så har staten ganska låg risk i sitt pensionssparande åt Patrik. För där finns både räntor, fastigheter och andra alternativa investeringar vid sidan om aktier. Så det är redan ganska nedvridet. Det talar för att man ska fundera två gånger innan man väljer att själv ha en låg risk i sitt långsiktiga sparande. Det är alltid en avvägning mellan avkastning och risk, men man får inte sätta för låg vikt vid avkastningen. För det andra kan man titta på det här med avgifterna. Numera tycker jag AMFs blandfond ser ganska dyr ut. För med den här sammansättningen, 40% aktier, 40% räntor och 20% fastigheter, så kan du förvänta dig en lägre avkastning än om du går över till en ren aktieportfölj. Ändå är de förslagen som Patrik har tagit fram här billigare än de förslag som AMF har. För det tredje så är det många som väljer ungefär 50-50 mellan Sverige och globalt. Då ska man tänka på att man har sina intäkter i Sverige, så att det inte är helt säkert att man vill vara så tungt viktad mot Sverige. Vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla!